Hej och välkomna till en ny video på Sannas kanal. Ah, jag är så dålig på att börja så att Anton fick börja åt mig. Vad ska vi göra idag? Vi ska göra slime. Guldigt slime. Men först så ska jag visa lite kläder. Jag tänker att du får betygsätta dem. Okej. Okay. Ja, så detta är då ett samarbete med Chiquelle. Så jag ska bara visa några kläder här lite snabbt och få Anton betygsätta dem. Sen ska vi göra guldigt slime, okej? Okay? För att ni kanske reagerar på att jag sitter här i någonting som ni ser inte är mina vanliga kläder. Tyckte det var lite kul att välja något annat. Men Anton, först ut är denna, ska vi ställa bort den här? Först ut är då denna blommiga dräkt. Ja, men alltså jag tycker det var snyggare. Jag tycker det var inget fel. Det är inte nej, alltså, det är absolut den är ju fin i sig ja. Så här, fast om man kollar nära och så ser man att det är verkligen så här, alltså tant. Ja. Det är verkligen tantblommor, fast jag tyckte ändå att den var lite fin. Alltså om det inte hade varit de här blommorna på vet. Alltså. Ja, jag tycker den var, alltså den var fin, men ja. Men du behöver inte tänka minst, du kan betygsätta dem liksom i snygghet på själva plagget. Ja, då tycker jag den var 7 av 10. 7 av 10? Ja. Okej, okay, jag byter dem till nästa. Yes. Nästa. Det är någon slags klänning, jumpsuit klänning. Ja, den var, jag vet inte. Den var inte riktigt min smak kanske. Den får väl 4 av 10. Mm. Här kommer två plagget. Först ska du börja betygsätta denna tröjan. Som inte jag inte knäppte den här uppe. Men... Nej, men tröjan var det inget fel på. Nej, inte. Du får betygsätta tröjan i sig. Tröjan får väl... den får i alla fall 6 av 10. Mm. Jag tycker jag var sen har vi byxorna. Alltså... Ska jag typ ställa mig på en stol? Ja, han ställer sig på fyra byxor. Jävlar, jag kan inte ens hoppa upp, fan! Fan, jag tror svinga mig i byxorna, ta hjälp! Allvarligt, hjälp! Alltså, det var byxor, här har jag smutsat ner redan. Alltså... Ja, de var... stora, eller vad man säger. Alltså, nej. Aj, ja. Alltså det går ju det här, de är livsfarliga, man smubblar ju på dem. Nej men vad får byxorna för poäng? Nej, de var inte vackra. De får... Jag kan inte låta bli att ta dem, de var så roliga. Vad får de? Kom igen nu! Alltså en av 10 får de, för att ja. De ser sköna ut faktiskt. Aj, jag vet inte känns som de var sköna, de känns mer livsfarliga. Det är mer ja, de känns man... luftiga så här liksom. Jag kommer, alltså om jag skulle gå i de här någonstans. Alltså du ser ju, de är alldeles för långa också, jag är ändå lång. Ja, någon trampade på hälen bara. Nej men alltså jag trampar mig själv på, alltså jag kommer trilla och dö om jag har på mig de här. Ja, nej. Jag tror jag har på mig den röda när vi spelar in. Mm. Var den där bästa? Den var den bästa. Den har fått högst poäng. Ja, den var snygg. Du ska byta om till den igen och sen kör vi. Kan inte du visa lite vilka grejer vi ska använda oss av? Jo, ska vi se. Vi ska använda linsväska. Från apoteket, vanlig. Och sen ska vi använda rakskum. Heter det rakskum? Raklödde. Raklödde. Eller rakskum, man kan säga det. Ja, jag vet inte vad man säger. Raklödde, säger vi. Och sen så ska vi använda bikarbonat. Det vet jag inte vad... Nej, det vet jag inte. Det är vissa som skriver att man ja. Ska ha det ibland. Så jag tänker om vi inte lyckas så har vi det så reservplan. Vi kanske använder det. Vi får se. Och sen ska vi använda en guldmask. Och... ja, det är någon mask med guldbitar i då. Antar jag. Guldbitar? Mm. Så att det blir guldigt, eller? Nej, jag vet inte. Inte. Nej, jag vet inte heller. Och sen har vi en stor och fin skål vi ska använda. Men är det ingenting, det är väl någonting som saknas för att göra slime eller? Är det? Är det bara detta man har? Jag tror jag. En gaffel att blanda med. Ja, någonting att blanda med kanske man ska ha. Det känns som det är bra att blanda med.
Nej, jag vet inte. Nej, det är nog bara inte. Ansiktsmask och sen raklödder. Och sen avslutar med inspektion. Aj, fy fan vad vi, vad det ser fult ut att vi sitter med röda kläder och så har vi en rosa skål. Ja, faktiskt. Ska vi göra en annan skål? Nej. Gör på bordet. Ska vi göra dress på bordet? Vi kommer hela ut på bordet sen. Ja. Ska vi göra en liten tallrik istället? När vi gör i denna, skitsamma. Men ja, den här guldmasken var jag egentligen spänd på att testa själv, bara för att ja, den var så fin, men jag kan inte låta bli att göra slime med den. Eller hur? Ja, men alltså jag är lite nyfiken på hur den ser ut. Ja, jag var faktiskt. Okay. Blir det över kanske man kan lägga lite i ansiktet. Vill du ha lite i ansiktet under tiden? Vi gör. Alltså, eventuellt. Ja. Vi får se hur mycket vi behöver ha. Men annars så tar vi, alltså det finns, jag lovar det kommer finnas om du vill ha andra. Ja. Åh, oh, jävlar! Oj. Kolla! Ja, den var riktigt... Oh! Ja. Alltså, helvete var fin! Åh, oh, jävlar vad gött det känns. Jäklar, det lyser verkligen. Men nu har det var faktiskt lite... väldigt skönt direkt. Ja. Det är typ svalkar, det är som man la en isbit på den där. Det var väldigt fin. Ta det ett riktigt tjockt lager. Men så att vi verkligen ska kunna peel off det sen. Och jävlar vad härligt, vad fan att vi skulle göra slang av detta, ja, det här, det kändes ju aska. Vi ska ju gjort maskar. Fast vi kan köpa fler. Fast detta fick jag ju från det här IDC-märket som jag öppnade massa i en video, men det finns väl att köpa någonstans. Och jävlar vad fin, alltså. Hur fint? Ja, den var riktigt, riktigt fin. Okej. Rakladder, mm. Det kan du hälla, för att folk klagar på att jag häller fel när jag häller. Ska man skaka innan man häller? Det vet jag inte. Jag tror trodde jag att du visste sånt. Det är rakt med sånt. Det är det folk säger till mig, Anton, att jag gör fel. De säger att man inte får välta den. Nej, de säger att man ska hålla den rak så. Ja, ja. Okej, tack. Mycket ska man ha då? Lite till, tror jag. Jag tror det ska vara i alla fall minst lika mycket rakfjärde som ansiktsmask. Så någonting då? Ja, för det kan vi tillsätta med sen. Alltså hoppas att detta blir guld nu så inte alltid guldiga försvinner. Vänta, du blandar. Jo. No. Men det börjar få större man. Ja. Men fan, det guldiga försvinner. Nej, det guldiga försvinner faktiskt. Nej! Det blir typ... Jag kan ta för mycket rakblad där. Ja, gjorde det, ja. Det kanske är lite guldigt. Ja, lite blir det. Jag vet inte. Typ... Ja, lite i botten kanske. Mer äggskal. Ja, mer äggskal. Det blev ganska mycket slime. Mm. Fan, jag var så taggad på att jag skulle få guldigt slime. Men måste bara ha jättemycket ansiktsmask då kanske. Ja. Så får vi. Ser det bra ut eller? Ja, det tycker jag. Alltså det här, det känns ju bättre än första gången vi gjorde. Alltså fan, om vi hade haft all ansiktsmask så kanske det hade blivit guldigt. Ta i resten då. Nej, jag skojar. Du ska få ha den i pannan för att du... Men jag tror det har torkat nu. Jag tror inte man kan ta oss då. Vi får inte ut med någon slut nu. Vill du känna på det lite? Ja. Jag tror det är bra. Alltså, bikarbonat har ju folk i. När ska man ha i det? Jag fattar inte. Ska vi testa i lite ska vi, bikarbonat? Ja, ska vi testa eller? Lite? Det gör det, tycker jag. Det är med att, nej, det är något man ska öppna. Den här måste komma bort först. Nej, men häll i lite därifrån bara, men jag tror att det ska vara väldigt lite. Ja. Oj, det kanske blir för mycket nu. Jag vet inte. Jag trodde det luktade. Luktade ingenting. Luktade? Nej. Jag tror det skulle lukta starkt. Jag tror att det blir bättre när vi tar bikarbonat eller lindsvätska.
Häll i mer. Det är faktiskt bra, vet du. Titta. Det pudrar på det. Undrar om man kan använda det som puder när man sminkar sig. Du tror inte det? Nej, jag tror inte. Alltså säg, ska vi hälla ut det på bordet? Ja. Vi har inte så man kan göra någon färg av det, eller? Nej, vi har ingen karamellfärg. Nej. Kan inte du pudra på mer... Ska vi ha mer bitar? Ja, jag tror det. Men ska jag ge i händerna och sen tillsätter du liksom typ linsvätska och sånt? Ja. Så att inte båda är helt nedklappade som sist vi gjorde. Vem ska du gegga? Så häller jag. Oj, det här var inte alls bra. Vi ska ha linsvätska istället. Det kändes bättre i skålen. Det blev väldigt... Oj! Ja, nej, det ser inte alls bra ut. Det här känns inte bra. Ska jag ha mer... Oj! Mer bikarbonat, tror jag. Mer linsvätska, tror jag. Mer linsvätska. Är du med? Mm. Eller mer peel-off-mask, kanske. Oj! Alltså, oj! Nej! Varje gång jag är med så blir det kaos när det är... Jag vet inte varför. Jo, kolla nu kanske. Nej. Mer linsvätska. Mer. Det är fan bikarbonatet. Kanske förstörde det. Ja, kan nog vara så. Nu börjar jag se riktigt bra ut, tycker jag. Riktigt bra! Jo, men jo! Mer linsvätska. Ser det bra ut? Alla säger alltid att jag har för mycket linsvätska, men jag tycker inte det. Vi har haft en sån här snart. Nej, det var inte ni. Den där är kvar som vi gjorde. Jaså, ja. Vadå? Kolla nu, börjar det lossna från bordet till och med. Gött. Ska jag vara mer linsväska, det tror jag. Ja. Kör mer. Alltså fan vad fult det blev. Jag ville verkligen att det blev gult. Det blev ju vitt. Men kolla. Ska vi dela upp det eller? Mm. Så du också får lite lycka. Jag har en bit. Jag har en boll. Släpp. Men ta med här. Ja. Nej. Ah. Nej. Jo. Jag tror att det här kan bli bra. Det är bara... Alltså man måste arbeta med det här. Fast fan vad fail att det inte blev guld. Alltså din fina guldiga maskenkete. Jag hade mycket rakladdor och så. Men alltså... Borde bli lite mer guldigt, tycker jag. Ska man göra så här kanske? Så blir det som man... Som att baka en liten bulle. Ja. Alltså det är roligast tycker jag typ är så när man får det på händerna. Och man gör så här städa liksom. Ja. Man kan göra så här en pizzabaka så här. Nej. Nej. Alltså jag tror att man kan det. Jag ska nå mer. Och jävlar. Så här man kan göra. Tycker jag vi kan få jobb på pizzeria efter det här. Ja. Jag tar det på bordet här nu. Ja. Städar. Alltså den här ska vi egentligen ha när vi städar. Så behöver vi inte torka. Så kan vi ha våra slimer och städa bordet med. Ja, vi ska städa på smuts och... Ja. Vi behöver inte dammsuga. Vi pratar med våra slimer. Du testar den en gång. Städa hela lägenheten med bara slime. Faktiskt. Vad här är ett djur då? Mm. Men hallå, det är orättvist. Jag har mycket mer än dig. Ja. Vill du ge mer till mig? Mm. Jag har fortfarande mer än dig, va? Tycker du ska vara jämnt? Men jag tror jag har arbetat in min mer, va? Jag vet inte, men du fick lite till. Nu tror jag kan göra en pizza faktiskt. Ja, snälla, gör en pizza. Jag får se när du gör en pizza. Hur gör de först? De lägger lite så först, va? Alltså jag vet inte, jag har aldrig kollat när de bakar pizza. Men jag tror de gör lite så här först. Uh-huh. Och sen liksom tar de upp den och kör. Fast den är... Kanske inte riktigt så. Den är inte klar. Men alltså, jag är nöjd med den här. Det här blir bra. Ja. Lite tråkig färg kanske. Det ska bli ja. Gott.
Men hur kan du dra ut den så långt? Min går ju sönder bara. Men du är för hetsig när du drar. Du kan inte dra så. Oj, oh, jävlar. Oh, nej, i hela klänningen och hela håret. Ah. Oj, kan inte du hämta en sax och klippa? Inte det att mycket klippa. Nej. För jag vill inte ha hår i slimet, så jag vill inte dra, jag vill inte ha slim i håret, så du får klippa en gång där och en gång där. Här? Inte, nej! Först här eller? Ja. Och sen klipper du av det håret där nere. Här typ? Ja. Vi har två, vi måste ha mer. Du får klippa lite mer där då. Oj, nu är det Anton frisör här också. Ja. Vet du hur jag kan göra, för nu kommer det lite hår på bordet här när du klippte. Då tar jag en bit slime och så städar jag upp håret som är på bordet. Så, nu är det inget hår på bordet längre. Men alltså, jag tycker faktiskt att vårt slime blir väldigt härligt. Det blir jättebra, men inte så snyggt kanske. Nej. Men det blir väldigt skönt, väldigt bra. Jäklar gud. Alltså frågan är, kommer vi sitta och leka med de här slimerna ganska länge nu? Kan det så? Det kan vara så att vi ska stänga av. Min mask kanske jag ska ta av. Hur länge ska man ha på en mask? Jag vet inte, 15 minuter kanske eller något. Nej, fan jag får hår i min slime. Då är det lugnt ju. Men så, lite fel att den inte blev mer guldig än så här. Men fortfarande bra slime. Och kan inte ni kommentera, alltså kommentera så här roligare recept på slime. För att med ansiktsmask och lim och sånt har jag gjort hur många gånger som helst. Så kommentera gärna andra roliga tips på slime, för att jag har inte tröttnat på slime, men jag kommer aldrig tröttna på slime heller. Inte andra heller, du tycker också. Jag kan instiga att hon kommer aldrig tröttna på slime. Ibland när Anton kommer hem från jobbet så är det slime överallt för att jag sätter ut slime. Det är inte alltid jag filmar slime heller, så att ibland gör jag det på min fritid liksom. Åh jävlar vad fin den blev när du skruvade på det så! Men gud, den är ändå lite så här. Det är lite pärlemo, är det? Ja. Det är så pärlemofärgen. Jag vet inte vad pärlemo är. Men jo, men typ så pärlor så från havet, ja, tänker jag. Den var fan snygg alltså. Särskilt när du skruvar. Ja. Det såg ut som polkagris. Som ja, när de bakar polkagrisar. Alltså när Anton snurrar den så här såg den så härlig ut. Oj. Alltså den är faktiskt riktigt härlig. Ja, men nu ska vi fortsätta leka med våra slimer. Liksom när kameran är avstängd istället, tänker jag. För att det kanske inte är så kul för er att se när vi sitter helt tillsammans så här va. Men luktar faktiskt gott, den är ändå härlig tycker jag. Luktar jättegott. Ja. Är det masken som luktar? Vet inte, men jag har luktar. Nej, det är inte masken. Det är inte masken. Det är orakladdret. Men jag burkar här att vi ska kunna spara slime så vi kan leka med den i flera dagar. Okej, tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon i alla fall. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Och kommentera ifall ni vill att Anton ska vara med i fler videos. Okej? Ha det så bra. Hejdå!